Ja, När vi kommer till det runda bordet det betyder att vi ska tala eh, lite annorlunda tänkte jag, eh, än man hör normalt sett i den politiska debatten där det ofta är väldigt snabba ordväxlingar och mycket sakpolitik. Vi ska prata värderingar så mycket det går här och gärna så lite siffror som möjligt om det går. Men jag, då ska, jag ska inte börja med siffror, och lite siffror ska jag få börja med. För jag skulle vilja prata om eh, Sverige just nu. <laughs> går ju på många sätt väldigt bra. Vi är inne i en högkonjunktur. Andelen av befolkningen jag tycker jag är spännande, som lever på bidrag är idag den lägsta som har uppmätts, enligt SCB. 8-10 nya jobb går till utrikesfödda, också SCB-siffror. Och staten går 80 miljarder plus och statsskulden är lägst sedan 1977. Men om man lyssnar på den politiska debatten så får man en helt annan bild. Alltså, ni pratar ofta i pessimistiska tongångar. Varför? Jag tror att det gäller att sätta in de där, de där siffrorna som du nämner i ett sammanhang. Vi befinner oss nu i en, en, en högkonjunktur som verkligen får alla hjul att snurra, och då blir det ju naturligtvis på det sättet. och Det är ju inte bara Sverige som befinner sig i det konjunkturläget utan det gör ju stora delar av världen och Europa. och Då blir det den typen av effekter, vilket är naturligtvis oerhört positivt. Men vi får inte glömma bort att vi har ett stort och avgörande problem i Sverige och det är ju klyftan mellan de som har ett arbete och de som inte har ett arbete. och Den klyftan är ju allvarligt på det sättet att det skapar ett utanförskap i stora grupper och framförallt i grupper som redan står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden som har kommit hit som flyktingar, ofta, som har dålig utbildning. och det är den situationen som är så allvarlig för svensk välfärd och för svensk, mm. för svensk ekonomisk utveckling. Och Det är nog alla överens om, att de här klyftorna ska minska. Men jag tänker, vilket ansvar ni politiker har för att människor ska känna en framtidstro? För man skulle kunna vända på och säga att det går bra. Vi har de här pengarna, vad ska vi använda dem till? istället för att direkt peka på det negativa. Men det är väl där vi egentligen får det pessimistiska. Även om det går bra idag, även om jag har fullt på kontot idag och det är mm. löningsdag, så måste vi planera för hela månaden mm. som kommer. Eh, och, och det, det vet de flesta av oss. Att mot slutet av månaden så tenderar vi att vara betydligt mindre på kontot än på löningsdagen. Eh, och nu är vi inne i en högkonjunktur, vilket gör att vi måste planera för de dagarna när intäkten inte ser likadant ut. Vi vet också att de som först tenderar att förlora jobbet eh, när det blir en ekonomiskt svårare Period. Det är de som är nyast på arbetsmarknaden. Det är ofta unga människor, det är ofta de som är nya på marknaden och har kommit från andra länder. Vilket gör att de väldigt positiva siffrorna nu behöver bli ännu mer positiva för att vi ska klara eh, omställningen när ekonomin det kommer att sjunka. Men jag så tänker att de är det svårt försörjas. att ha två tankar i huvudet eller två det är alltså saker svårt. i huvudet? Det är jättesvårt. Samtidigt. Så det jättesvårt. Det Sverige så, så klarar en debatt åt gången. Idag är det tydligen en blandning mellan snökaos i Stockholm och så är man urförbannad på årets julklapp. Jag har lite svårt att vara jätteengagerad i den senaste mm. frågan. Men, men ni brukar ju anklagas för, eh, Sverigedemokraterna, för att utnyttja precis det här och lyfta fram det som är negativt och sen eh, säga att det beror på flyktingmottagandet och så vidare. Alltså jag, jag tror att för det första så man måste ju se bredare till en, än bara de ekonomiska frågorna om man har jobb eller inte. Utanförskapet det räcker inte att dela upp i de som har arbete eller inte. Det beror också på vilket arbete man har, vilka villkor man har på jobbet. Många som jobbar ofrivillig deltid måste bolla flera jobb, ha långa håltimmar, så kallade delade turer. Sen har vi också ett system... Liksom, okay, vi kanske har ekonomin någorlunda bättre just nu men vi har ju ett välfärdssystem som fortfarande är otroligt eftersatt. Vi har våldtäktsanmälningar som liksom knappt behandlas hos polisen för de har fullt upp med att hantera eller försöka hantera gängproblematik. Man skulle kunna tänka om, förlåt att jag avbryter, men man skulle kunna tänka sig att måla upp visioner av det Absolut. här vill. vi Absolut, Det här det. är vår bild av samhället. Men det ju, du börjar ju direkt rada upp alla de här sakerna som är men jag känner problemen. Att det är viktigt att ändå komplettera den bilden. och jag tror att Där är det ett stort problem som har varit att man alldeles för länge har pratat om som att allting är finfint i samhället. och bara, bara vissa små delar fungerar, så funkar allt annat. och Det skapar ju en otrolig klyfta mellan oss som har makten och de som lever ute i verkligheten och upplever att nej, jag får vänta i flera månader, kanske år på att få en tid hos läkaren om jag inte i princip håller på att förblöda. Det måste man förhålla sig till. Sen så håller jag helt med dig om att det är visioner, det är lösningar vi ska prata om. Vi har ju våra landsdagar nu till helgen. Mm. Och där har vi tagit fram eh, fyra inriktningsprogram där vi väldigt tydligt pratar just om de ska vara visionära. De ska prata om det här. så här vill vi att det ska fungera. Men är det för du att lite självkritisk och tycker det? att ni har pratat för lite om visioner? Eh, ja, vi är väl ett parti som mest, egentligen, om man läst våra dokument så tror jag att, och jämfört med andra partier, så står det ganska ofta att det är vårt Sverige och vi försöker lyfta fram den mm. bilden, men det går inte riktigt fram. Och Det beror ju på att det är flera olika samtal liksom parallellt hela tiden. Mm. Jag håller med dig, Malou. Jag tror att, att vi i politiken borde prata mer visioner. Jag tror att vi borde ha mer fokus på framtiden och mindre på, på den tid som har, har, har gått. Alltså, politik är ju i hög grad idéer, ideologi, visioner. Det är det som är drivkraften. Och det är därför man, man engagerar sig politiskt. Och jag saknar i den svenska debatten en mer ideologisk debatt. Vi har haft en debatt, eller på senare år, en, en politisk debatt som har präglats väldigt mycket av att man byter åsikter, man, man lägger sig i rätt läge i, i förhållande till opinionsläge och så istället för att diskutera de grundläggande frågorna och idén och vart man vill, vill leda samhället. Och, så att jag, jag tycker att det är en brist i svensk politik och det behöver vi tycker jag, ändra på. Samtidigt reflekterar ju politiken också stämningen hos medborgarna. Och Vi befinner oss i en ganska omvälvande fas i, i liksom västvärldens utveckling och i Sveriges utveckling. Och Det skapar oro. Den omställningen och den oron såg vi när vi gick från, från jordbrukssamhälle till industrisamhälle. Sen där millennieskiftet håller vi på att prata om det papperslösa kontoret och nu var it här, men vi hade, liksom inte, vi hade inte grepp om situationen. det vad kunde innebära. Idag ser vi så djupgående... I idag var det på nyheterna på morgonen om att vi klarar inte säkerheten på ens vatten och avlopp eh, som idag är digitalt skötta. Och så vidare. Eh, samtidigt ser vi att transportsektorn kommer att bli en otrolig omställning framöver där gemene man kommer att kunna beställa enklare och smidigare framöver både bil för egen transport, men också varor. Samtidigt har vi otroligt många människor som jobbar i att försörja oss alla med matvaror till butikerna, till att transportera och så vidare som nu ställer sig frågan Var finns jag i det här samhället imorgon? Mm. Och det, det här är någonting som vi inte jag tror att vi eh, försöker hantera den oron i den här omställningsprocessen. Eh, men det gör nog också att vi fokuserar på eh, oro för andra saker när vi inte riktigt klarar den här övergripande debatten. Så Att mm. ta vara på människors oro och försöka ge framtidshopp är en stor utmaning. Mm. Samtidigt så är ju faktor X så stor här, för vi kan inte tänka oss hur hur planerar vi Stockholm i morgon när vi kanske inte mm. behöver äga bilar själva? Det är jättesvårt. Hur hanterar vi en arbetsmarknad? Det är jättemånga som idag jobbar och liksom sköter blodomloppet i Sverige, i transportsektorn. En stor del av dem kanske inte behövs på den arbetsmarknaden. Det är klart, att det, Nej, men det, är oro. Klart det, finns, det politiken ska ju lösa problem och komma med lösningar och så vidare men, men det är samtidigt så att ibland längtar man ju mer efter den här visionerna av framtidstron. För det kan man ju se i undersökningar, trots att det går bra för Sverige så är människor ganska oroliga och pessimistiska. Men, men jag ska byta ämne nu. för eh, Ni kommer säkert komma in, kunna applicera det här på, på följande frågor. Eh, jag bara, Bostor fick i Aktuellt en fråga eller frågor om litteratur. Och Det fick hon just därför att hon hade pratat om och partiet Kristdemokraterna har pratat om hur viktigt det är med en litteraturkanon. Att man ska i skolan läsa svensk litteratur för att få en gemensam plattform. Och Då kunde hon inte det. Det var ju ett sånt där... På spåret-ögonblick också, kanske. man tänkte, eh, Hon kunde inte de här viktiga svenska författarna eller klassiska. Men om man istället tittar på... Är det här viktigt att vi har en gemensam kulturbas i skolan nu när vi är ett mångkulturellt samhälle? Jag tror att det är väldigt viktigt. Får bara säga om den där händelsen ja. är Aktuellt att jag, det skulle kunna ha hänt mig också. Jag har varit mm. med i så Man i tv. Man blir helt blank i huvudet. Så, och du och det kunde har också ha suttit på andra sidan också och ställt frågorna. Jag tycker inte man ska dra för stora växlar på det. Men, men visst är det viktigt med, med en gemensam eh, bas en gemensam uppsättning av värderingar och av normer och av... Eh, en gemensam syn på, på vad, vad människovärde är. Alltså... Och vad Är det då? Är det Selma Lagerlöf, Strindberg, Klas Östergren som det här handlar om? Det är, väl en del Eller av... är det så att man ska blanda in andra? Det, Stora jag tror att, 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 att det, det gemensamma kulturarvet, naturligtvis, är oerhört viktigt. För, mm. och, för, och Vad är det gemensamma? Är det Ja, det, det, det du det nämner. De författare som du nämner, till exempel. Och Det finns ju mycket när det gäller kulturlivet som har utvecklats genom åren. Musiken, konsten, litteraturen som naturligtvis ligger till grund för, för vår eh, varseblivning, har jag på att säga. Eller vi, har, har, definierat oss som vi är. Och du talar tror... de om det svenska nu? Ja, jag talar naturligtvis om det svenska men också det, det, i ett större perspektiv det västerländska. Men jag tror att det är viktigt att diskutera varifrån hämtar vi våra värderingar? Varifrån kommer de här de här normerna och de här reglerna som vi vill ska vara vägledande här i samhället. Och då, då vet vi att det kommer från den, den kristna traditionen, det kommer från humanismen. Det kommer ifrån, från de delar av historien som har byggt våra samhällen i Sverige och i Europa starka. Mm. Och när de värdena, så att säga, på upphällningen eller när vi driver eller när sekulariseringen drivs så långt. Det är en faktor som bidrar tror jag, till att, att uppsättningen av, av normer och värderingar idag inte har den starka förankring i hos människor i största allmänhet. Fredrik, vi är nu mer ett mångkulturellt samhälle än tidigare. Det finns fantastisk persisk litteratur, latinamerikanska stora författare. Är det dags att ändra på den här kulturbasen? tycker du? Alltså, jag tycker frågan blir lite fel. Att jag, jag pratade länge utifrån en del som carl erik Olsson hade. Han, han var jordbruksminister en gång i tiden satt länge i riksdagen. Också i det digitala lokalsamhället. I Centerpartiet började vi prata på 60 70-talet om lokalsamhällets påverkan. Och det blir än viktigare i en mer globaliserad värld. Alltså det måste ha en trygg bas att stå på. Där fyller det här en väldigt viktig funktion. Att kunna referera till vår historia och vad den hänger samman så att vi orkar möta omvärlden. För här tror jag det finns en jättestor omställning. Du frågade oss om, om en jättekänd artist här nyligen. Vi hade ingen aning om vem det ja. Han kommer snart, Kapten ja. Röd. Ja, precis. Ja. Men, men det är också så här... <coughs> Andra legender som finns som kanske jag tittar på men de här inte delar det intresset eller kultursfären. Eller min vurm för Dalarna, där jag bor nu, liksom, jag tycker det är helt eh, barockt om man inte har koll på, på våra stora målare från Dalarna och så vidare och, och vad de har betytt. Å andra sidan kanske någon som inte är intresserad av så vad, vad, vad betyder det här? Ska man vad ha en målningskonst. Vi behöver en baskunskap och vi, och vi behöver veta lite av vår historia. Sen, sen är jag inte säker på om inte August Strindbergs Giftas för det med sig jättemycket värderingar. In, mycket möjligt. Men jag tror också att förstå den debatten och den kontexten mm. där den är väldigt omstridd, Augustinberg som vi idag hyllar. Men han var ju otroligt omstridd också under sin tid. och mm. Lite halvmärklig, och omdebatterad. Och men, men så ser inte riktigt samhället ut, tror jag, om man frågar stora grupper som känner ett utanförskap. Att man vill... man pratar hemma tittar man runt bordet kanske pratar om den persiska jo, men, stora men, författarna, men, men inte om Strindberg eller så. En gång i tiden var det också mycket enklare. detta. Det kanske mm. är därför vi har ett större behov av en historisk förankring idag. Förut såg vi alla på SVT1 och sen kom SVT2. och Det var stort mm. och dramatiskt och familjer var jättestressade över att det fanns två kanaler. Idag, hemma i min familj, vi tittar nästan aldrig på linjär tv utan bara streamar i princip. Vilket gör att vi får en, inriktning på våra uppfattningar och så vidare. Någon annan kanske bara följer eh, linjär tv men inte streamar. Eh, några läser papperstidningen, andra läser globala för att tidningar. Alltså nu handlar men det om, sko ha om skolan? Man jo, liksom, och där behöver man en ja. bas, definitivt. Och, och det, vad, vad, det tycker ni också? Ja, nej, men det jag. är ju en linje vi har drivit på länge, mm. att det ska finnas olika former av kanon som man lär sig i skolan och så där. Jag, jag tycker att på ett sätt så var det väldigt, nu kanske inte var menat så, men det var ju väldigt smart också där, när, när just Ebba Busch inte kunde svara på de frågorna, för det visar också än en dimension av det här. Hon har så jättemycket, och det har varit väldigt mycket snack om att ah, hon kan inte ens till de här. Hon kanske hade läst andra ja, av samma författare. Kan, <laughs> ja, dels det, man kanske har läst andra, eller man kanske inte har läst dem. men inte Och sen så är det också det också här att uppenbarligen så finns det ju någon slags bas där en... Ja, om man ska prata om eliter eller vi som har i maktpositioner så tycker att det här ska alla känna till, men man vänder sig väldigt hårt emot att det ska läras ut i skolan. Det blir också en, en form av klassklyftor och utanförskap där man inte liksom delar med sig av det som man ändå tycker att det här värderar vi så pass högt så att de som inte känner till det, de ser vi ner på lite grann. Men det är ingenting man ska lära sig. Det blir en väldigt väldigt märklig hållning. Är det, det här som är bildning? hur ni hör, ihop här nu? Det vet jag inte. Värderingsmässigt. Det, det, låter har, inte, så. det har jag inte liksom funderat över. Men det låter ju jag jag, jag vet var jag själv står. Och jag, alltså när, man ser, när man ser i den här diskussionen som pågår nu, den här fantastiska metoo-kampanjen mm. så, så tycker jag att det är, det är så påtagligt vilken effekt detta är av bristen på grundläggande värderingar på en grundläggande diskussion om vad människovärde är i vårt samhälle. Vi för inte den diskussionen. Vi talar om alla människors lika värde och det är oerhört bra men det säger ju egentligen ingenting om människovärdet. Två begagnade bilar eller en säck några säckar potatis är också lika värda. Jag tror att vi måste fördjupa den diskussionen och tala mycket mer om varje människas unika och okränkbara värde. Det är det som, som den här diskussionen borde handla om. Varje människa, oavsett kön, sexuell läggning Nationalitet, etnicitet har ett unikt och okränkbart värde. Och Det är det som måste vara utgångspunkten i varje gott samhälle. Det är så vi bygger tillit mellan människor, om vi respekterar varandra och det är så vi bygger förtroende och relationer. Jag, jag tror att Om vi inte vågar ta diskussionen om vad människovärdet innebär i ett samhälle då hamnar vi på ett, ett sluttande plan och då får vi se den typ av, av eh, oerhört eh, nedslående eh, rörelser som vi ser nu. Om ni får eh, lite grann recensera varandra här då, då. och inte prata egen sak. Eh, vägen till det här människovärdet. Om du får prata om Sverigedemokraterna och KD. Tycker du att deras väg är liknande den ni har? Men jag, skulle, jag skulle faktiskt vilja passa på att lägga omdömen om andra partier. Mm. Det, det där kan vi göra i valrörelsen. Så att säga. Mm. Men också det här, formatet bjuder in till att försöka liksom, vända och vrida på saker. Och Där kan jag väl säga att eh, eh, i alla lägen så behöver vi se till att vi hittar vägar framåt både politiskt och också i utmanande tider, där vi är en omställning. Och jag fortsätter gärna på kulturspåret. till exempel där Jag satt och tänkte, vad läser jag själv? Jag läser gärna fantasy till exempel. Vilket gör att det också blir en annan inriktning. En gång i tiden det var det upprörande när liksom jazzkulturen kom. Och Det här var ju samhällets omstörtning, det förstod man ju. Äh, och sen har vi fått så många musikaliska inriktningar av teater och konst. Det här, det här är ju... gör ju samhället svårt att greppa ja, och förstå. Och du talar om och det är intressen. där tryggheten behöver, äh, behöver landa. Ja. Äh, för att kunna, jag är inte säker på att alla följer liksom, äh, RuPaul's drag race till exempel som jag tycker är helt fascinerande eftersom jag älskar mm. drag queens, till exempel. Mm. Men jag begär inte att andra ska förstå det. Däremot så tror jag att det är bra att vi har en en grundläggande diskussion mm. om de här värdena men också var vår historia kommer ifrån. Vad var problematiskt då? Vad var inte vad hyllar vi idag som det mest naturliga och svenskaste av värderingar som kanske när det kom var så starkt ifrågasatt? Mm. Men nu har ju ni väldigt mycket talat, Sverigedemokraterna, om nästan eh, tagit patent, ska jag inte säga, men lagt det på det svenska och försökt att definiera vad är svenskt och Sverige. och då Alla andra har fått förhålla sig till det här. Det är min personliga uppfattning mm. när jag tittar på det. Men hur skulle du definiera det? Är det precis det här i skolan, den här bildningen? Är det det som är gemensamt, som alla ska... Alltså det, sig av, som dels är det svenska. att jag rynkar på pannan här ja, det och skakar lite grann. Det är just att jag har väl inte upplevt att vi har sagt att det är just vi som ska definiera vad som är svenskt eller inte. Däremot så har vi pratat om precis det som, som både Lars och Fredrik nämner här nu, att det, det finns ändå någonting, vare sig vi talar om det eller inte, så finns det någonting som är ett fundament för ett samhälle som bottnar i, i vår historia, som har utvecklat Sverige till det det är idag som vi lever i. Och det bör man förhålla sig till. Vi ska ju bygga vidare på det samhälle som vi lever i. Vi ska känna till vår Historia. Vi ska förstå oss själva. För att kunna interagera så behöver man liksom lära känna sig själv och sina medborgare. Och då kommer ju de nya medborgarna in i bilden, tycker jag. Mm. Hur mycket av det ska de få föra med sig av sitt eget? Ja, men alltså, alla samhällen och alla kulturer utvecklas alltid men det, man ska ju framför allt få lära känna det samhälle man kommer till. Annars så kommer man ju fortsatt bygga parallellsamhällen och hamna utanförskap. Det, det handlar inte om att man inte får ta med sig nya saker. Herregud. Mina föräldrar kommer ju själva hit från Polen. Och det är saker som jag har växt upp med och saker som de har med sig som de alltid kommer ha som jag inte delar med mina vänner och bekanta som har växt upp i Sverige med liksom släkter som går tusentals generationer bakåt mm. på den här lilla ytan. Men man måste ju fortfarande lära känna det samhälle man kommer till. Lära sig den här historien och man kommer säkert naturligt ta till sig vissa delar över tid. Och vi kommer ju också såklart påverkas av personer vi möter genom att man kanske ser idéer och inslag som man själv tycker om och som det låter ju som en samstämmighet, att man ska, ha, man ska försöka skapa värderingar. och Det är i skolan väldigt mycket, som, där man har en möjlighet när man samlar barn som ska liksom utvecklas och växa. Man får inte tappa familjen. Så. Nej. Och, och det gör vi lite grann i den svenska debatten. Alltså, jag, jag tror att vi, ofta säger man att, att man präglas från och med skolåren som, som liten men man präglas från de första åren i, i familjen ännu mer. skulle jag vilja säga. Så att, mm. eh, de som tar på sig ansvaret och blir föräldrar har en oerhört stor uppgift när det gäller att, att ge goda värderingar och att tala om vad som är rätt och fel eh, och eh, ge barnen en trygghet. Mm. När man, Men är det kommer också. de värderingarna som föräldrarna sen ska föra till sina barn kommer ju också från någon slags samhällssyn absolut, och skapas i skolan. Jag. Så att är det. det är där liksom det finns en gemensam bas, mm. där man möts. I slutet på, på 90-talet så, så fördes det en intressant diskussion i, i uh, Norge. Jag läste om det för tag sedan. Man tillsatte en värdekommission, den dåvarande regeringen för att rikta fokus mot vad är det för grundläggande värderingar som bygger vårt samhälle, människosyn uh, samhörighet, till de här begreppen som, som är relevanta i sammanhanget. Och den där var en, en väldigt bred utredning som, som eh, omfattade hela det, det civilsamhället, de politiska partierna, eh, skolorna, kyrkor och så vidare. Och Jag vet inte exakt vad det ledde fram till i politiska förslag men det startade en debatt som var oerhört viktig i, i den norska mm. kontexten då. Och Jag tror, när jag läste om det här häromdagen att vi skulle behöva en värdig kommission i mm. Sverige också för att just Få hjälp att diskutera, analysera och definiera de här frågorna. som vi pratar om. För pratar De här stora grundläggande värdena verkar väl de flesta partier vara överens om. Hur man är mot varandra, mänskliga Men det är frågan om hur man kommer dit och vilka mm. politiska ja, och sen, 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 vägar man sen, ska jag ta. Jag tror att vi har en gammal, eh, gammal politisk logik i Sverige som sätter lite stopp för det, eller har gjort mm. hittills då, det som Lars pratar om nu. Och det beror ju på att Socialdemokraterna var så otroligt dominerande. Så de skulle ha dominerat en sån här utredning. Vilket gör att eh, de, de borgerliga partierna som kanske egentligen har den här frågan närmare om hjärtat skulle ha motsatt sig det just för att det skulle eh, domineras av ett annat block. Nu håller ju den lite. Eh, den industriella politiska logiken på, eh, den, den rör sig om kan vi säga. Eh, och i någon mån har upphört vilket gör att eh, det kan finnas en annan möjlighet att diskutera sånt idag eh, med, med mer logik. Sen tror jag att Generellt sett i svensk debatt eh, behöver vi ta ett steg tillbaka eh, och titta, var, titta längre. Vart är det vi vill och hur uppnår vi det? Mm. Och kanske tagga ner tonläget lite. För nu när jag tittar lite på det utifrån från Europaparlamentet och inte riktigt hänger med i den dagliga debatten jag tycker att det är hela tiden är tonläget som ligger här uppe. Det är jordens undergång och det känns gapigt och det känns liksom aggressivt. Jag tror inte att vare sig väljarna eller Sverige tjänar på det längden utan eh, på något sätt måste vi ta ett steg tillbaka och titta hur, hur löser vi de samhällsfunktionerna. Det får bli sista ordet faktiskt för att det är precis det vi har försökt att åstadkomma här. Nu. Bra början. Ja, bra början. <laughs> Tack för att ni kom och varsågod att ta en bulle nu när reklamen kommer på. Och nu ska vi ta